Men grillorna måste ju ligga här någonstans. Ja, det är vant. Ja, steg, det är spökena som kommer. Nu gäller det att gömma sig här alltså. Oj. Ja, men vänta, det är så, blir det så obehagligt här när lyset har slocknat. Kom, det blir inget att det pjås. Vi vet ju precis vad det är någonstans. Ja, men det kan finnas något övernaturligt. Kom nu. Konstigt. Han måste ju vara här någonstans. Ja, visst måste han vara här någonstans. Brasse! Brasse. Ja, men, här, titta! Nej! Det är spuken! Hjälp! Hjälp! Nej, men det är spuken! Det är jag i Sverige! De blev rädda för mig. Och de som snackade om att det inte skulle finnas några spöken alltså. Det finns ju inga spöken. Hjälp! Kolla lådan! Kolla lådan! Hör grillorna! Snacka om att det finns spöken!